Tja! För avsnitt 300. Bra! Om jag inte hinner numrera om dem och hitta på något annat. Men om allt är som det ska blir det här avsnitt 300. Det firar vi med en masstillverkad Brutal Brewing Spendrups Chipfall of IPA som vi alla har druckit. Men jag tänkte så här, det här blir en specialare. Jag har ju druckit den förut och jag har ett utlåtande, det säger jag sen. Men i de här ölgrupperna så är det någon som frågar, vilken är den bästa prisvärd, mest prisvärda IPA:n du kan få tag på? Varenda gång svarar massor den här. Och i mitt minne, visst den är god men inte fantastisk. Men den kostar, vad sa vi, 15,90, 16 spänn. Det är ungefär halva priset mot vad andra bra IPA ligger på. Du kan hitta vettiga... Vad har vi? Oppigårds börjar på låga 20, 21 spänn är väl någon där. Du kanske kan hitta en för 19, men här är den absolut billigaste som sägs vara riktigt bra. Så jag tänkte, vi säger väl, vi prövar den här och så sen får vi se vad jag tycker. Och är det den mest prisvärda? Det är väl helt enkelt så vi ska göra. Jag läser något mer där först. Jag har inte gjort program av den här. Nej, det vet jag. Folk frågar ölgrupper. Det sa jag. Mitt minne. Ja, det vet jag. Mest prisvärda på Simple. Ja, det var vad jag sa. Kunde jag... Visste jag ändå. Jag hade inte behövt säga något. Brutal Brewing. Bra. Bottle cap. Punkt. Tippar upp. Väntar oss en ljus. Hyfsat... ja. Mörkare än jag trodde. Eller mindes. Och vet ni vad? Ni ska få bli med i bild också. Jag tänker ta en bild för som jag lägger upp i Alltid kör Untapped sen. Så tar jag en bild medan den är lite så här full och fin. Och så är ni i bakgrunden där. Då får jag vrida lite så ni kommer med där. Titta på bilden. Säg cheese. Så ni där? Yeah, right. Bra skum. Halvmörk. Lite så där luden och trevlig. Jo, man kan säga luden. Spendrupsäkt. Jag kan läsa det på en gång. Som Spendrups själva säger, Brutal Brewing är vår bryggeriverkstad. Det är mer en plats snarare än ett tankesätt. Där allt är möjligt och nytt är spännande. Vi är en grupp livsbejakande ölentusiaster som samlas för att fira det roliga i livet. Vi brygger vår öl var vi kan, när helst vi får chansen. Bra tanke. Brutal Brewing har kommit in på ICA och säljer ett helt antal där. Och inte katastrofalt, ganska tråkiga i mitt minne. Ska vi se. Humle, lite mörkare humle. Kanske en honungston i den här. Viss citrus också. Men även det. Nu kan inte jag sånt här, men det dyker upp karamellmalt. Den tonen dyker upp. Om jag kan det här, vilket jag inte kan. Ska jag smaka? Ja, nu är jag före. Så, jag skål på er. Du får vara före, men jag kan smaka det. Den är ju inte slut, så jag kan ju fortfarande smaka. Väldigt humlig i lukten. Den är humlig i doften, men inte så farligt. Och den är inte så tokhumlad. Den här har en rund ton som rund, de lite rundare lagen. Den här klassiska IPA-bäskan finns inte här. För all del, den är god. Ja, men den här är nog en bra inkörsport. Ja, har ni inte börjat och ska börja, men pröva den här. Men ja. Men är det den mest prisvärda? 16 kronor, 15,90. Hur stark är den, vill jag fråga också? Faktiskt. Ja, har jag skrivit det? Ja, då har jag. 15,90, 5,8, 40 IBU. Ja, det är en bra, alltså det är en bra procent, eller vad man ska säga. Ja. Alltså prisvärd procent. Vi behöver ju inte, alltså går du upp i procenten så blir det kanske spritigt om du ska ha en... Ja, det blir det en sån här, ja. Om du ska ha en billig. Ja. Så blir det en spritig smak. Och 5,8. Brewed with Magnum, Amarillo, Cascade och Galaxy. Alla är ju klassiska. Tyvärr så kommer inte alla de friska tonerna från de humlesorterna riktigt fram.
Den blir lite för mörk för det, eller vad man ska säga. Åh, skjut mig bara. Satan, vad ont jag. Ingredienser, vatten, kornmalt och humle. Ja, okej. Okay. Here comes a ship full of brutal brewing IPA, sailing the ocean of modern hops with a hull of solid malts and a refreshing yet daring bitterness. All through its strength might be closer to the traditional IPAs of old. The taste is anything but Amarillo, Cascade and Galaxy. Hops bring full plate of tropic aromas onto the table. Inte riktigt. Men korrekt att det påminner lite om en old ale, eller vad man ska säga. Old ale? Ja, ni fattar vad jag menar, kanske. Och all den här full plate of tropic aromas to the table. Lite överkurs. Det kommer tyvärr inte fram. Det blir för rundare ton och blir mer än old ale över det. Lygda Brutal Brewing, ja. Untapped-snittet ligger på 3.46, rate B 3.03, 12 i stil, 37 overall. Det kan jag köpa, 12 i stil, tycker inte stilen riktigt levererar, eller den levererar inte riktigt för en IPA. Och den 37 overall, bra, för IPA är bättre, IPA-smaken är bättre än många andra, så det kan jag köpa. Mitt utlåtande, jag kollade på Untapped vad jag hade checkat in den här sist som, och då hade jag skrivit så här. Mitt utlåtande var 3,5 och jag hade skrivit okej, men inget som sticker ut. Det står jag fast vid. Och jag kan behålla det betyget 3,5. Det är en bra medel och det är IPA. Ja, ska vi komma till det här priset? Jag brukar vara kinkig på det och jag tycker det är prisvärt. Det är där den springande punkten med det här är. Är det den prisvärdaste IPA:n du kan få på bolaget? Och då måste jag ju jämföra det med smakmässigt. Prisvärdaste? Ja. Eftersom du inte hittar en billigare IPA på bolaget så kanske prisvärdast om man ser det så. Men är det smakmässigt relaterat till smak, smakpris relaterat den prisvärdaste och bästa på bolaget? Vad tycker du? Jag tycker inte. Om jag ska freebase här, då går jag direkt till Oppigårds. Vi har Amarillo och Everyday IPA:n ligger på drygt 20 kronor. Visst, det är typ 5 kronor mer. Är det 5 kronor godare än den här? Ja, varje dag i veckan. Är det, om vi ska gå till fantastiska öl, då kommer vi upp till 30, 32, 33 kronor. Då har vi Måsen, Hejsen och så. Då är det riktigt bra öl. Det dubbla priset, hur är det då med prisvärdheten och smaken? Nej, de är mycket godare, men prismässigt? Ja, du kan köpa 4 såna här för 2 Måsen. Ja, ska du då ha en kväll? Ja visst, det kan göra mycket. Så är det. Är det den mest prisvärda på bolaget? Jag säger nej. Om ni tycker det här var intressant kan jag köra igen. Men då vill jag göra någon annan. Då tänker jag pröva några som jag har sagt här. Oppigårds Amarillo eller Everyday IPA:n där. De håller jag som bättre på den här och de är dryga 20. Jag tror att de är prisvärdare än de här. Nu har jag ingen här, det skulle jag haft. Men mitt svar är, det är inte den mest prisvärda på bolaget. Det är inget fel på den, men det är inte den mest prisvärda. Och jag checkar in den på 3,5 igen. Så är det. Simma lugnt och skål. Och bra försök, Spendrups, men det håller inte riktigt. Hej på er!